Hejsan, Leif Andersson heter jag och kommer från Göteborgs fastighetsförmedling. Idag befinner vi oss i Örgryte, närmare bestämt Skår, som är 244 hektar till storleken. Bebyggelsen präglas av funktionalistisk stil, vilket är väldigt populärt. Skårsgatan är också känd som en av de dyraste gatorna i Göteborg. Inom kort ska vi presentera en fantastisk funkisvilla lite längre ner på gatan. För de som är barn så kan det vara intressant att veta att Skårskolan ligger bara ett stenkast härifrån för elever upp till sexan. Välkomna på visning!